du. Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag ska vi prylbanta mellanningsrum. Ja! Är du taggad? Jag ser ett stort problem först. Death. Ja. Det ser jättebra ut. Då börjar vi här. Oj. Vad är det här för något då? Memmis. Den här. Kommer vi någonsin använda den igen? Vi slänger den. Nej. Jo, sluta nu. Den här, kommer ni använda den här nu då? Pennan i pennfacket? Nej. Vi kan börja med att rensa bort lite här nu då. Den här, har du något där i? Öppna och kolla. Nu ska jag slänga den här. Vad ska du ha den till? Oj. Oj, alla hemligheter här i. H&M-kort, 21 kronor med mig. Du, 2 år sedan. Kan jag shoppa loss? Oj, oj. Vad gud. Var jättehård nu. Du ska tänka så här, om du verkligen inte älskar den här grejen, då slänger du den. Vad är det för något? Då vill jag ha extra pengar så att du hoppar på nätet. Här fick du. Vad har du? Vad fick du? Använder du den här till något, eller? Du fick ju nyss. Spelar ingen roll. Laddan! Älskar du den? Nej, den sög. Då så, om den sög. Ska kasta i tvätten idag. Det är den här högen här, kolla här. Ja, det ska. Har du alla delat till den här till exempel? Ja, det har jag. Jag tycker du ska ta ut sminken och lägga dem på ett ställe. Så sparar du bara det sminket som du verkligen använder. Ja, kolla här, det här är bara... Den. Till exempel de här. Kunde vi liksom ha en låda eller något? Använder du någonsin den spegeln? Inte spegeln. Nej, men varför blir du ledsen då? För den ser ful ut nu. Vem ska kolla i den då? Vet inte, jag vill bara att allt ska vara perfekt. Ja, perfekt, men jag vet inte det. Ja. Vad är det här? En siltfläck på golvet. Det är faktiskt sant, det är som att äta mackor här. Lugner. Är det bullpapper? Vad är det här då? Det är faktiskt Sandra. Är det här Sandra? Sandra kommer hit och gör så här. Den där bullen var faktiskt Sandra. Batterier också. 1000. Vet du vad det här är eller? 5 soppa i pias. I metron. Jag kan ha massa crap i här. Jag har gjort sådär. Jag kan också ha locket. Nej, den där. Så kolla. Det är ju inte asbra det här, men... Bombom ska ligga här, ligga i slänghögen. Nej, du fan, vi ser den där. Så, den har vi. Vad är det där? Vad är det från ens? Mamma tog på cirkusen. Det är bra att vi får se vilka som är med i publiken. Ja, nu. Det är komplimanggrej jag fick sista veckan i skolan. Och min bucket list. Kan vara lite svär. Det var alla i hela klassen igår. Visit Easter Island. Har du gjort det? Påsken. Visst vi skulle göra. Vi får göra nästa gång åka till Chile. Ja, det ska. Kinesiska muren, safari, Eiffel Tower, talking in telephone booth. Det har jag gjort. Walk on the Walk of Fame, visit 3 continents. Det har du gjort. Men engelska inte sett. Vad? 3 kontinenter har du redan besökt. Du har varit i USA. Sverige. Som jag minns. Kommer du inte ihåg USA eller? Jo,
Du var ju där förra året i Miami. Och just det! Move to Chile. See the northern lights. Spend time with my old relative. Have a child. I think not. Vadå? Be able to talk fluently Chilean. Ja, får jag höra någonting på chilenska då? Där var den. Så länge jag har letat efter den. Äntligen. Det var inte mitt fel. Det var ditt fel. Det är så mycket som bara en. Det är så örhängen som bara en. Vad heter en av dem? Men släng dem då. Vad ska du spara dem till? Jag ska inte spara. Släng dem då. Nu går den till poopers. Nej! Jag visste att Dolly skulle komma. Jag vet det hela tiden. Jag har vloggat till någon tjeje nu. Kolla det som här ju. Perfekt. Jag hämtar min dator här nu. Så kan vi göra lite typ frågor under tid. Hur gammal är du om 5 år, Melanie? Jag var 12 plus 5. Jag är 18! För jag fyller 13 det här året. Så. Vilken var den senaste filmen du såg? The Ring. Det är en serie. Ja, just det. Okej, ta fram din mobil. Vad är det? Heter det? Jag tar bort den. Ingen då. Hur lärd det senaste sms:et du fick? Jag fick fått ett sms. Ja, läs det då. Jag tror det står det bara. Mm-hmm. Och är det från en hemlig beundrare? Sluta! Är dina föräldrar gifta eller skilda? Inget av dig. När såg du senast din mamma? Nu. Vilken ögonfärg har du? Kärmar. Nej, jag var klockan 6. Faktiskt. Hur många kuddar har du i sängen? 2, 3, 4, 5. 6 kuddar ska jag ha. 6 kuddar. Jag sover på alla också. Jag kan inte sova med en kudde. Vilka städer har du bott i? Jag har varit i ledet och fallet. Mer? Inget mer. Mm. Just det, Santiago. Skolstrumpor eller barfota? Strumpor, det går alltid barfota ändå. Är det social? Favoritglass? Twister! Favorit efterrätt? Kalkar. Tycker du om kinamat? Ja. Tycker du om kaffe? Lite. Vad dricker du till frukost? Saft. Kan du spela poker? Ja, nej, jag vill. Kan du några andra språk än svenska? Spanska, svenska, engelska. Har du någonsin åkt ambulans? Nej, jag har aldrig gjort sånt. Föredrar du havet eller bassäng? Bassäng. Lägger du helst dina pengar på? Vilket är ditt favoritprogram på tv? Lucky och Edwin hjälper till. Sover du med gosedjur? Nej, det gör jag absolut inte. Nej, nej, nej! Vad tänker du göra? Då måste vi klippa allt ditt hår sen om du gör sådär. Hörru. Du klippte han. Klippte du nu? Ja, hörru. Du har ju jättefin frisyr. Du måste bli lugn också. Jag vill! Nej, men du är så fin i håret, älskling. Jag måste bli lugn också. Nej, nej. Akta ditt huvud. Så kan jag klippa lite så här. Åh, nej! Nu är det kört. Vad gjorde
gjorde dadda? Här är prinsessan. Ska vi klä på oss lite kläder? Jag tror att vi går och klä på oss och kommer vi tillbaks. Vi ska bara ta en liten rundtur. En rundtur här. Kom ner rumpen så går vi. 2000 years later. Hur går det? Det har inte hänt något. Vad säger du? Visa då. Det är klart. Visa då. Vi vill se resultatet. Och nu kommer resultatet. Det är allt jag ska slänga. Den är så kvar det där. Som pajas nu stod där. Nu går vi och sen när vi kommer tillbaka så vill vi se en skillnad. Goodbye. Nu är klockan 9. Och det har gått många timmar. Jag ska gå och lägga Santi nu. Så vi tänkte ta en tjej. Jag rensar fortfarande. Det är wow. Stark. Memme. Jag har tömt 2 lådor. De är stora. Vad händer? Det är stökigt. Men jag har rensat lådorna. Okej, vi drar igen. Goodbye. Är du klar? Ingen sydfläck. Inga kläder. Är du nöjd? Det är ju skillnad. Det är skillnad. Hur mycket slängde du till slut? Typ 5 påsar med ner. Med skit också. 5 påsar med skit och... En påse med kläder. En hel påse med kläder. Ja, det är moment of truth nu då när vi ska öppna garderoben. Oh, den har... Hur ser det ut? Hur har det gått? Har du fuskat? Ja. Oj, men med. Okej, nu ska vi visa det riktiga stället då. Yes! Hon klarade det!